Vi söker appar. Varför då? Visst, vi var frågan till frågan. Nej, men det kan inte komma så här. Vad är det? Får du kontakt med honom? Ja, men vi får inte kontakt med honom. Nej, men det kanske finns en orsak till det. Vad vill man? Hur är bara frågan till frågan? Vad vill man med vilken ny? Att vi är med i en organisation som vi pratar om. Ta ner kameran. Du vet att vi filmar dig. Spelar det ingen roll? Vad är det för en organisation? Ja, vi har lite som medborgarjournalist. Medborgarjournalist? Ja. K. Annars trycker jag på bilslarmen nu. K. Ja, nu. Och vi gör inget olagligt. Nej, men det känns inte obehagligt för oss. Han kommer ju till vår kompisars jobb. Så vi tänkte bara samma sak. Vilken är den organisationen representerar? Ja, det kan vi säga till honom. Nej, det kan ni säga till mig. Men vad är han där inne då? Jag har inte rum att göra. Men ta ut han hit då. Va? Vi ska bara prata med honom. Det här kommer vi få oss på för. Han vill inte komma ut som vanligt. Hon tyckte det var obehagligt. Då kan man ju föreställa sig vad alla folk som han besöker och självmant tycker. Han dyker själv ut på oplanerade stölderna i modern historia. Slutsätt. I boken Lenin och den nordiska arbetsrörelsen står det följande om Olof Aschberg. Citat. Det svenska exemplet är bankier Olof Aschberg, som några år tidigare startade AB Nya Banken tillsammans med ledande socialdemokrater. Denna bank, som sökte anknytning till socialdemokratin och fackföreningsrörelsen, hade haft rätt mycket affärer på Ryssland. Han reste över redan den 10 november 1917. 3 dagar efter revolutionen för att företräda bankens intresse hos den nya regeringen. Under den nya ekonomiska politiken sökte och fick Aschberg koncession på privat bankverksamhet i Sovjet. Ryska handelsbanken startade med ett kapital på 5 miljoner dollar. Kontor i hörnet av 2 förnäma affärsgator och 700 anställda. I boken History's Greatest Heist så står det följande om Olof Aschberg. Without Aschberg's assistance in laundering the imperial gold reserves and Gokhan treasures, the finance imports of military wares needed to replace those exhausted during the war with the whites, the Soviet regime would likely have been defeated by the Persian's wars of 1920 to 1922. Då var det dags för själva besöket hos Aschberg. Som sagt, jag fick samtala med hans fru eftersom Aschberg inte var gick att få tag på. Men det blir ett intressant samtal och stanna kvar efter videon så tar vi lite eftersnack med. Så här kommer det. Hej, vi söker appar. Varför då? Vi ska bara fråga till frågan. Nej, men det kan inte komma så här. Vad är det? Får du kontakt med honom? Ja, men vi får inte kontakt med honom. Nej, men det kanske finns en orsak till det. Vad vill man? Vi vill bara fråga till frågan. Vad vill man med vilken ny? Att vi är med i en organisation som vi pratar om. Ta ner kameran. Du vet att vi filmar dig. Spelar det ingen roll? Vad är det för en organisation? Ja, vi har lite som medborgarjournalist. Medborgarjournalist? Ja. Annars trycker jag på bilslarmen nu. Men vi gör inget olagligt. Nej, men det känns inte obehagligt för oss. Han kommer ju till vår kompisars jobb. Så vi tänkte bara samma sak. Vilken är den här organisationen representerar? Ja, det kan vi säga till honom. Nej, det kan ni säga till mig. Men vad är han där inne då? Jag har inte rum att göra. Men ta ut han hit då. Va? Vi ska bara prata med honom. Det här kommer vi få oss på för. Han vill inte komma ut som vanligt. Hon tyckte det var obehagligt. Då kan man ju föreställa sig vad alla folk som han besöker och självmant tycker. Han dyker själv ut på oplanerat, oftast för att skrämmas. Och där fick ni se själva besöket. Det är en viktig markering tycker jag, oavsett om inte fick tag i självaste robot. Men det är en viktig markering att markera att kommer han till vanligt folks jobb eller till arbetarnas jobb för att försöka sabotera så tvivlar jag inte en sekund på att göra detta igen. Inte en chans i världen. Så det är så här man ska ta dem. För ju mer ni backar så tar han bara mer mark. Det är så här de här
feminina männen på Expo och alla liknande organisationer. Det är så de har tagit mark genom att psykiskt skrämma er i att ni är i underläge och att de har en makt över er. De har ingen makt över er, jag lovar. Det finns ingenting att vara rädd för. Så det är en viktig markering. Jag tycker att jag trodde att de skulle lära sig en läxa av Mattsson-videon, men tydligen inte. Achberg tror väl att han är någon sorts gud.